Bångsbo. Kåhed gör det där bra. Lukas Kåhed avslutar utanför. Fräckt gjort. Lukas Kåhed, fina fötter där först och sen tvekar han inte. Och den tar stolpe ut alltså. Bra skott som studsar precis innan. Svårt för målvakt. Tre stolpträffar för Göteborg då. Kvick kan driva upp tempot för Göteborg med sitt inhopp här. Här kommer Santos, kan han komma till skott. Kåhed istället med avslutet och det där är Göteborgs bästa möjlighet i matchen. Lukas Kåhed får ett jätteläge. Bra passningsspel som öppnar upp Mjällby-försvaret. Här är det ju bra tempo från Göteborg. Det är det som krävs. Santos är en bra passningsspelare, det vet. Och här Oskar Wendsnor åt bollen, kan sätta fart på det här sättet. Han har Lima sig in i mitten, där kommer passningen. Men Morsander står i vägen, han får chansen igen. Men, och här är Kåhed med avslutet när rakt i famnen på Johan Wallin. Sen leder inte den här i hörnan igång. Och här är Kåhed. Lukas Kåhed tar sig förbi. Hur långt kommer han? Petar ut mot Trolli, in i mitten. Där finns det, men nu här är Karlén! Oj, oj, oj. Det tror jag han är missnöjd med Karlén. Jag läste att han sagt i en intervju med Kåhed att han skulle dribbla mer. Det gjorde han bra här och sen kommer han riktigt. Kåhed inhopparen med det här inlägget som är bra. Det är väldigt nära. Bra första aktion från Lukas Kåhed. Vita spelare centralt i straffområdet när hörnan kommer. Den är lite för lös. Kåhed testar. Ja, det var en ganska svag hörna när det fanns flera alternativ längre bak i straffområdet. Rakt i den där röd-svarta muren. Men den landar hos Kåhed. Lukas Kåhed. Till Karlén. Som avlossar ett skott därifrån. Gårdens ledningsmål. Här kommer Blåvitt. Norlin spelar. Kåhed skjuter. Den sätter sig för att rädda igen.